Vet du hur många? Har du någon favorit sån här som bara någon som du, ja, ah, det är den bästa. Ja, det måste ju vara den du tänker nej, på. Nej. Okay. Jag får bestämma. Ja, okay. För det. Mm. Jag har nämligen en. Okay. Den heter Kan man gifta sig i? Yes! Ja, den ska vi köra. Yeah. Eller hur? Okej. Okay.